Tja YouTube och välkomna till en helt ny Let's Play på min privata Minecraft-server. Som då är den Slamcraft. Jag har gjort en helt ny och den ska vara ett privat. Så den är survival. Och jag har faktiskt gjort väldigt mycket. Och någon då fick den här hjälmen var det från en skeleton. Med guldarmor. Som spånade. Och jag spelade in ett avsnitt förut tidigare. Som jag håller på att bygga lite där uppe i mitt hus. Och gick ner här och minade. Fast, och då spelade jag in med en kille som heter Simon. Och sen när jag gick in och kollade på om det blev bra så brusade det som fan. Alltså, det var hans mic. Så jag hoppas att det inte är min mic. Så om det brusar på den här så kommer jag inte lägga upp den. Fast det vet du ju inte. Så jag ska bara mina. Leta efter kol. Så jag kan fortsätta med mitt hus. Jo. Så går de bara in där. Vilka fegisar. Nej, nej. Jävla swag. Shit! De kallar upp sina medhjälpare. Åh, inga skott. Adolf. Det har du skjuter mig in lavan då. Jävlar. Nej, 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 nej. Hjälmen är snart slut. Jag letar faktiskt bara efter kol. Jag har mycket iron hemma. I lilla hus. Och diamant letar jag också efter såklart. Och iron. Ja, man kan ju ha lite iron. Man kan aldrig ha för mycket typ. Åh, vad mycket diamant. Screenshots. Oh yeah. Och min mus kan då när som helst lysa rött. Ny batteri behövs. Pip. Så jag så här. Så vet jag att jag kan ta den. Sen kollar jag om det finns ett block där. Det finns det. Då kan jag ta den också. Oh yeah. Oj. Sådär. Har med lite diamant. Gött för hälsan. Något. 5 diamanter fick vi där. Ja, 26 kol. Och jag har inga pilar. Jag vill inte gå hela vägen ner för då kommer det ta lång tid att komma upp. Vi kan ta det här. Nej! Whatever. Whatever. Sen var det... Åh, du din jävel. Undra saker. Gillar bajs. Vad var det kolet var någonstans? Var det... Ja. Här. Här. Hoppade skeletont ner. Stupid. Nå. Ta man. Åh. Vet inte vad jag ska säga. Vägen upp är där i alla fall. Det är en zombie. Som verkar se mig på väldigt långt avstånd. Eller vad? Or what? Say what?
Jag tror att jag ska gå upp efter det här så ni får se lite runt också. Oh. Vi har knappt byggt någonting. Jag började här med min kompis och vi lanade så. Vi byggde upp lite. Fast vi körde inte på Minecraft här då. Och vi körde mer Minecraft, men vi körde inte bara på den här serien, vi körde bara typ 2 timmar. På den här världen. Och nu har jag den öppnat den som server då. Och har Hamachi för säkerhets skull. Får man bara öppna den portar, då kan ju någon bara hacka den liksom. Om de kan IP:n så kan de ju bara hacka den och ta bort, sätta dit den som whitelist. Det finns såna hack. Så vi gjorde den här matchen som då är ett eget nätverk. En egen port liksom. Så det är säkert. Och det är så jäkla högt ljud. Så. Sisoderia. Nu ska vi bara hitta vatten. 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 Maten. Och vatten. Och maten. Och vatten. Och maten. Snabbare jag så här. Sen. Och sen. Och uppe. Oh, jag lackar på oss. Här är huset som jag håller på att bygga. Och grottan under där. Bara jag behöver pilar. Här står jag. Jag har inte gjort så mycket. Sådana här lite saker. Jag kan göra så här. Jag kan ta den. Material där. Nu kan jag bygga en diapick. Gött. Den kan jag ha på mig för säkerhets skull. Om den skulle gå i sönder. Sen ska jag ha en diapick. Utan sticks. Och en svärd. Oh ja. En diamant över till senare. I like it. Kan spara det här. Tror inte jag kommer behöva det. Jag ska ha böcker. Har du några böcker? Bara lite papper. Jag behöver en bok. Jag vet inte, kanske räcker till en bok. What? Jag fick ju många böcker som helst. Vi hittade en sån endersak till end. Fast vi saknar typ 7 enderpearl. Och där tog vi hur mycket böcker som helst. Men var är allt? Jag är blind. Och jag ser inte dem. Och jag hittar inte dem. Jag har ingen aning om hur man bygger papper. Eller böcker. När jag ringer förut byggde man ju så. Nu bygger man ju typ så här. Är någonting med trä. Ja, nu tror jag vet. Man bygger så här typ. Nej.
Hur bygger man en boom? Så här. Nåhä. Så här. Så man bygger bokhyllor. Så här. Kanske behöver löda. Ja. Bok. Åh, jag behöver typ 5 stycken diamond. Obsidian. Men för nu måste jag gå på äventyr. Och jag ska hitta få så jag kan bygga en säng. För annars kommer jag spåna ungefär 5000 block ditåt. Och det vill jag inte. Så ska hitta en säng. Får bara kyssar. Just det, jag har inte visat. Vänta. Jag har ingen aning hur länge jag har spelat in. Det värsta som kan hända är att jag splittar mitt i avsnittet. Utan att säga hej då. Detta är vår tagstation. Det är därför det har tagit 2 timmar. Och vi har faktiskt bara grävt. Så vi har inte tagit någonting. Vi har inte fixat så mycket om naturen. Jag har bara studerat här. Och byggt spån. Vi ska ha tävlingar någon gång också. För att komma in, fast det är nog rätt långt in i framtiden. Här ska vi ha lägga tågstation. Så ska det finnas 2 städer i varje rail. Ska man åka här och åka här. Och här kommer man. Om man kommer från någon av de 2 städerna som ska vara här. Och sen ska vara lika de här. Ja. Om ni undrar det, nu ska jag hitta får. Ja, jag har 2. Var det inte 2? Typ. Var var det en också? Här borta. Jag hör det. Här borta. Enderman. Här borta låter han nu. What the fuck? Gör det ett landfart? Är det här i? Det finns ju ett hål här i. Det kan inte vara nere vid zombierna. Eller? Här nere någonstans skulle finnas ett hål. Rum. Här. Jag var inte här. Vad är det? Jag hör ett sånt jättesvagt ljud av ett lamm. Det låter som det kommer där. Något som det kommer här borta. Något som det kommer här borta. Vänta där. Om den dispawnar då. Jävlar, slår jag ihjäl mig själv. Skynda. Mm.
Om det är något spännande nytt och jävla raden är kvar! Woo! Tre! Jag är så glad att jag måste döda den här kon! Jag är så glad att jag måste... Aww, so cute. Oh, jag är så glad att jag måste... Lackabuss. Vänta, jag måste bara... Det är så, ingenting. Ingenting. Och jag tror att jag måste avsluta det avsnittet nu. Det kanske blir ett dubbelavsnitt. Så förlåt mig. Om jag inte sa hej då i det förra avsnittet. Om det blev ett dubbelavsnitt, jag vet inte. Eller om det blev två stycken, jag vet inte. Ja. Hej då. Hej då.